God morgon allihopa och välkommen till en ny video. Den här videon blir nog säkert ganska kort, men jag känner att vi tar och gör den ändå. Får se hur det går. Idag så ska jag helt enkelt överraska Jonan. Vi har just varit 2 år tillsammans och ja, vi kunde inte träffas då för att jag hade inträdesprov. Så ja, jag tänkte att jag kan överraska han nu i efterhand. Så nu, han är på jobb ännu en halvtimme cirka. Och ja, då medan så ska jag få köpa lite saker. Och sen så ska jag överraska han med en picknick. Så ni ser här har jag massa picknicksaker som jag har tagit med hemifrån. Oj, och fixa igår. Ja, jag ska helt enkelt ordna upp en picknick. Som tur är det bra väder. Annars skulle det vara skit. Yes, men så jag ska shoppa helt enkelt lite grejer nu. Som, ja, och rosor och sånt där. Så att det blir bra. Och så lite croissant, munkar, ostbricka ska jag ha. Jag skriver upp en lista i alla fall på vad jag ska ha för grejer. Men jag har fixat, jag hade med mig igår liksom vattenmelon och vindruvor. Så det har jag fixat upp nu hos Jonas redan innan. Så att nu så ska jag sen bara till the picnic area. Jag vet inte exakt var vi ska vara ännu, men vi borde vara ganska nära där var hon bor. För att jag ska ju få dit. Sen när han kommer hem från jobbet och man ser att jag inte är där, så kommer han undra liksom, var är du? Och sen så säger jag att han får cykla dit till det där typ vattnegrejen. Ja, för att jag har liksom en liten alkoholgrej med, så att vi måste ha det vid en strand som är nära. Så att man kan bara gå hem. Jo, så det är det. Men nu så ska jag dra. Kanske de här. Okej, så där hörni. Nu är vi det här stället. Jag valde att lägga det här. Så nu har jag lagat liksom picknickfilt här under, sen vanlig filt. Och sen så här har jag mina kuddar, filt. Och sen här ska jag börja lägga upp nu. Här är det den här skålen, sen så lägger jag, eller jag har tagit hemifrån en sån här. Och så har jag is. Och en sån här. Och så ska jag lägga de här, alla bullgrejerna där. Och sen ost och kex och ja, jordgubbarna kanske jag lägger lite här i mitten. Yeah. Och sen har vi den här. Yeah. Eller jag gav den åt Jonas på Alla hjärtans dag för några år sedan. Men jag brukar alltid ha med den. Så. Och det har varit lite stress. Okej, så där blev det där. Inte så bra, men så lägger vi så här. Så. Okej, jag måste ringa och säga till Jonas nu att han ska komma. Okej, han har visst inte kommit hem ännu. Så det är bra. Då är det ju inte så mycket stress. Bara så det är skitvarmt. Så jag måste fråga om man kan ta en topp på mig. För det är så varmt. Och så tar vi lite Pringles. Och sen ska vi ha den här chipsen ännu. Oho, nu ringer han. Hej. Hej, var är du? Borta. Var? Är du hemma? Ja, jag kom just. Okej. Okay. Jo, är du på stranden? Kanske. Ja. Vill du komma hit? Vill du komma hit? Ja, jag kan nog. Ja. Vilken? Alltså den här som är vid dig. Ja, när jag kollar. Vi kan se om du kommer hit så. Typ. Ja, jag kommer dit. Ja, och kan du ta med en liten kniv? Kniv? Ja, för att det är som... Det... Ja, don't ask. Det... Ja, jag tar. Bra, okej. Okej, hejdå. Okej, han fattar som ingenting, så det är bra. För han tror att jag säkert har farit typ sola eller någonting. Så det här blir nog bra. Så där, nu så ska jag, alltså jag borde typ flytta bilen. Men jag tror jag gör det snart, för att annars finns det risk att han hinner komma hit. När jag håller på och sådär. Så ja, men
Men jag börjar plocka undan här lite och fixar så det blir bra. Very nice. Oh my god, nu kommer jag. Hej! What the fuck? Vad fan är det här? Oh my god. Vet du vad du har fixat? Ja. Tänk, du tänkte inte någonting att jag har gjort, visst? Inte ens när jag frågar efter kniv. Nej, jag tänkte, eller när jag, sen när du frågar kniv så jag tänkte att du ska typ ha något. Men jag kan ju, oftast när jag får någonstans så äter jag ju alltid något. Mm. Så. Och sen igår när jag kom med vattenmelon och vindruvor in, visst var det sneaky ursäkt? Det var jag, svenska. Ja. Och då jag hade is. Jo, för jag ska ha is i den där sidan. Ja just det, what the fuck. Varför fattar jag inte nu? Nej. Och därför fick inte du komma till bilen heller, för jag hade så stora väskor där. Ja. Så därför fick inte du börja ladda bilen. Och därför fick inte du komma dit och ta väskorna ur bilen, utan jag skulle göra det. Jag fattar. Jag är fan bra på till snik. Så fin och jag är ganska kul. Visst. Det är fan bort. Men det här kan vi lyckas typ på kvällen. Va? vi är på de här bilen alltså. Ja, det var därför jag tänkte säga att du skulle ta cykel, men sen orkar jag inte göra det. Ja, no, men jag tänkte ta på riktig cykel när jag kollade att du är här, men sen jag satt på bilen när jag kollade. Mm. Så är det. Mm. Ja, alltså det kändes lite så där weird när alla ser att jag håller på att ta det. Nej, men först var det bara två stycken som kom hit samtidigt som jag. Så började jag komma mer och mer, men jag bara tar ut i stora kassorna. Ja. Men. Det var perfekt. Mm. För att jag måste mäta alla dem. Wow, men visst är de här glasen fina? Mm. Det här är ju mammas då, som jag tog med. Men ja, vi tog Sprite, vi tog inte den där nu. För att, ja, vi ska köra bilen nu. Köra bil! Cheers. Nej. Cheers.